I don't believe in politics. I'm not saying.
spela en låt som är faktiskt min egna låt som är den absolut populäraste. Och den är jätteskum låt. Så jag fattar inte att det kan vara så populär. Alltså samla så har den mest lyssningar. Ja, men, alltså coversen har ju mer lyssningar, men den är min egna låt som är mest lyssningar. Yeah.
nu kör vi sista låten. Tusen tack för att ni kom. Det var jättekul.
Och det är mina målningar här som är här, och sen är det några tavlor där som är med i, vad heter det, filmerna. Och så ska du få ett sånt här små kort. Varsågod. Tack. Tack, det var trevligt att få vara med egentligen. Ja, varför vi har Jag har fått för.